Hej och välkomna till PVO-snack nummer 55. Jag heter Mikael Holsten och det är jag som är grundaren och chefen, vdn för varumärket Aldrig Vila. Du tittar just nu på en videoblogg som jag har kommit att kalla PVO-snack. Och varför jag kallar den för PVO-snack är inte för att vi pratar om massa pre-workout, utan det är för att jag gör den här inspelningen innan jag sticker och tränar, det vill säga pre-workout. Och förr när det här startade så drack jag alltid min breach här. Nu är det lite annorlunda. Jag har tagit min fat burner och sitter här nu med mina aminosyror, och så kommer jag ta min pre-workout lite senare. Sen är det dags för träning. Så varför, lite anledning till varför jag började med de här PVO-snacken igen nu. Det har varit en paus, det är för att vi har precis släppt vår fatburner som heter Fusion Core. Och den här fatburnern är alltså framtestad, eller om man ska säga, av mig. Och jag har fått komma då med åsikter och behov som jag vill ska fyllas av en fatburner. Och vi har testat fram en produkt och vi är så pass jävla nöjd med den nu. Så att när den släppte så kände jag ett stort behov av att förklara att fatburnern inte kan göra allting åt dig på något sätt alls. Att om du inte tränar ordentligt, äter bra och om du fortsätter vräka i dig chips och kebab och mat som du faktiskt innerst inne vet är dåligt, så kan du inte turn on the fatburner så att säga och skylla på fatburnern över ditt uteblivna resultat. Och då började jag skriva, tänk nu på att det här bara är en krydda, tänk nu på det här. Och då slog det mig att det är nog bra om jag kanske kör en 30 dagars. För den här produkten räcker i 30 dagar, det är ganska precis. Du ska ta den varje dag då. Och då tänkte jag att då kan jag finnas där som stöttning för de som inte har gjort en def förut, eller de som kanske vill testa att defa på ett lite annat sätt. Så då bestämde jag för att vi kör en 30 dagars def tillsammans. Jag har gjort det här en gång förut på någonting som hette Summer is Coming, sick kallade vi det för. Och nu sitter jag här, dag 7 om jag inte är helt ute och cyklar. Det kan vara dag 6 också, men det är bara gilla läget. Ja, vi säljer ju fler produkter än bara Fusion Core. Vi säljer ju, jag kör ju alla mina produkter, och det är många av er säkert som deffar här nu med mig som inte följer, som inte kör något tillskott, och det funkar säkert bra det också. Men för er som vill köra identiskt till mig, då ska jag berätta att på morgonen här så tar jag 3 kapslar Fusion Core, och så sen fyller jag en shaker med mina aminosyror BCAAV, och det här är Cola Crush smaken som smakar som Calippo, isglassen. Den här shaken är helt värdelös, men man gör vad man kan. Och sen tar jag även min pre-workout breach innan jag ska träna. Och så kör jag ett pass till sen på kvällarna. Och efter jag har tränat så kör jag våran post-workout extraction. Om det känns virrigt allt det här, så finns det ju alltså möjlighet för dig att gå in och kolla på alla de här produkterna. Läsa betyg, vad andra säger och så vidare. Vad Fusion Core egentligen gör, det är att det hjälper dig stilla hungern en aning, gör dig extremt pigg och hjälper dig höja kroppstemperaturen. Det vill säga att du kommer märka att du svettas mycket mer, du kommer märka att du är mycket mer alert och så vidare. Tar du det här i samband med till exempel extraction efter träningen, så kommer du få en väldigt mjuk och härlig balans dagen igenom. Du kommer alltså inte gå från att vara sådär till att sådär, utan du tränar hjärnet, du pressar dig själv stenhårt, och så sen när du börjar känna att nu tar energin slut men hjärnan fortfarande är pigg. Det kan vara en liten konstig situation, jag tror det är många av er som känner igen det, att man är väldigt pigg och glad i huvudet. Man bara, varför, jag borde ju gå och träna, och så försöker man lyfta någonting som bara, aj, den muskeln är inte pigg än. Och sådana saker. Och då tar man en sip extraction, eller en dosering extraction. Och det är sådana lägen du verkligen kan känna att musklerna liksom nästan läker och återhämtar sig. Det är min absoluta favoritprodukt. Extraction, jag klarar mig inte utan den. Den gör att jag sover bättre, den gör att jag återhämtar mig snabbare, den gör att passet dagen efter går bättre.
Men med den också så försök avgöra din dosering. Kör inte en full skopa på en gång för det kan vara väldigt jobbigt för magen med den mängden magnesium och allting som du får i dig. Så börja lite mindre. Kan ta en tredjedels skopa och jobba upp det till en halv. Jag är fortfarande på kanske tre fjärdedelar skopa. Jag tar inte en full skopa. Se också till att dricka rikligt. Anyway, är man intresserad av att köpa såna här våra produkter så finns det olika återförsäljare man kan gå till såklart. Men jag skulle vilja belysa ett erbjudande som Svensk Kosttillskott har där om du skriver in aldrig vila sommar, oavsett vad du stoppar i varukorgen så skickar de med en gratis shaker och en bar utan extra kostnad. Och ja, så spara in 50 kronor där, få free stuff. Free stuff är alltid bra. Och allt det här handlar ju om Aldrig Vila som startade som en blogg och den har du här, Aldrig Vila, Home of the Restless. Och där skriver jag dagligen då inlägg. Och det brukar gå till så här att jag lägger alltså först upp ett inlägg med en video. Så i början så ser inlägget ut ungefär så här. Du ser bara det här, här är bara en screenshot, men du ser bara det här klippet. Sen några timmar senare så fyller vi på med text här. Ser ni? Så här har ni alltså en sammanfattning av vad som händer. Sen har vi även ett nytt comment-system här. Och det är också realtid, det här comment-systemet som vi börjar använda nu, som finns från Livefyre. Och vad det innebär det är att om du svarar på en kommentar, du kan se vilka som är inloggade och tittar här. Så om du skriver en komment här nu så kommer de märka att du skriver den och då kan du få svar direkt och du kan bifoga bilder och allting. Och så längst ner här så har vi andra numera inlägg som du kanske ska läsa. Här kan du hitta massa klassiska inlägg. Ska vi ta och titta på ett? Det ser ut som att jag har hyfsat bra form här nämligen. De här inläggen är ju alltså, det här inlägget specifikt tror jag är från, och gissas vad länge det hade. Ja, skaplig form. Det här är innan Gladiatorerna säsong 2. Och hit ska jag ju ta mig igen. Vad är det här för låt? Ja, det är en låt bara. Det här ska vi inte spela för då kommer det säkert bli spärrat. Vad står det? Vad roligt. Aha, de har lagt till en låt alltså, okej. Okay. Alright, nu tappade jag bort mig där. Men i alla fall så joinar du bara Facebookgruppen så kommer du få notifications varje gång jag lägger upp ett inlägg. Plus när de är uppdaterade då med lite text. För om du inte orkar titta på hela filmen så skriver vi allt så här allting. Så har du alla länkarna här och så vidare. Sen är det även så att du har shoppen här. Och här kan du alltså klicka in det på de närmsta samarbetspartnerna vi har. Vi har Gymgrossisten, MM Sport, Svensk Kosttillskott och Proteinbolaget. Gymgrossisten säljer nu även våra aminosyror i Norge. Så om du är sugen på att testa vår kolasmak i Norge så kan du använda Gymgrossisten, den norska grenen då. På MN Sports är det också värt att belysa så kan du få tag i kläder. Våra linnen, facklagom linnen, facklagom t-shirt, svarta, vita, röda, blå. Självklart även Fusion Core. Har fått 5 stjärnor, roligt. Sen har vi det enda tjejlinnet på marknaden för Aldrig Vila som finns alltså i rosa, guld och grön. Men vi har också såklart kepsarna här nere. Och alla de här sakerna är alltså utgående så de här kommer alltså inte fyllas på. Det här är alltså old school, the original lineup för Aldrig Vila grejer. Så om du hugger de här och när de sen tar slut då är du ensam med dem. Det kommer inga fler chanser på de gamla modellerna. Jag vill hålla det så, jag har beslutat mig för att det är så jag vill jobba med märket. Märkte ni där hur snabb bloggen har blivit? Nu är den ju cashad i och för sig, men den är blixtsnabb numera.
Men vi har även e-böckerna. Och e-böckerna, där har vi bland annat en receptsamling för $7 där du lär dig allt ifrån pizza till chokladbollar till brownies och allting. Och vi jobbar mycket med proteinpulver och bra kolhydrater och bra fetter. Och det är väldigt enkelt och rent och snyggt beskrivet med bra bilder. Men du har även Emelies handstående guide om du vill lära dig stå på händer. Och den är alltså så här steg för steg bilder då. Så du håller dig till en övning tills, och så står det vad du ska uppnå på den övningen och sen går du vidare till nästa övning. Och den kostar också $7 och man betalar det här med kreditkort och det är väldigt säkert system, pålitligt, och så sen får du en länk e-mailad till dig och den länken klickar du på så laddar du hem filen och då har du den alltså på datorn. Du kan öppna den via iPhonen när du är på gymmet, du kan skriva ut den, du kan, ja, som sagt. Emily som sagt helt oslagbar på att stå på händer. Hon kan stå precis hur länge hon vill. Hon kan gå upp för trappor, ner för trappor och allting. Och är det någon jag litar på som ska lära folk gå på händer, då är det sannerligen Emily. Bra! Så där har ni lite saker ni kan kolla. Vi har även fixat till mediasidan nu så att den funkar. Så här har ni alltid senaste pre-workout-snacket. Och här har vi även Aldrig Vilas feed från Instagram. Ska se, har vi någon rolig här nu? Här, vem är det här? Ska killar vara iklädda shorts eller tights på gymmet? Jaha, det var inte den. Här har vi någon Nisse. Marka lite, Casey. Today's clean complex, ser bra ut. Vad har vi mer? Ja, nej, men det ser väl bra ut. Här hamnar ni i alla fall. Här hamnar ni. Så sen kontaktsidan kanske inte funkar. Nej, precis. You can send this message to address bla bla bla. Use the form below. Formen finns inte. Det ska vi fixa. Anyway, nog om sidan. Tack så mycket för att ni. Förlåt, nu bombas jag på Facebook igen. Vi gör så här. Turn off chat. Så. Vad jag skulle säga. Nog om det. Nu ska vi prata om det viktiga. Jag brukar alltid gå igenom vad jag har käkat och hur jag har tränat. Om det är någonting som har dykt upp i huvudet. Ni kommer ihåg att igår så klagade jag över att jag hade gjort ett dåligt pass. Men jag kan lova er att jag hämnades rejält. Jag gick på gymmet och körde run the rack. Alltså springa racken, run the rack eller köra racken. Och vad det innebär är att om ni tänker att ni står framför hantelracksen där ni har liksom 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 eller 52,5 eller sådär. Det är alltså racken med hantlar. Så ni har liksom en så kallad buffé av stål framför er. Då brukar jag köra så att jag tar en hylla, det vill säga den oftast den nedre hyllan för där börjar de tyngre hantlarna. Och så går jag och hämtar 40 pounds och det är inte ens 20 kilo. Lägger mig ner och så kör jag 15. Och när jag kör lätta vikter då är jag oftast lite darrig, speciellt om det är första setet. Så jag kör lätta reps där. Fokuserar väldigt mycket på att nästan massera igenom övningarna. Gör 15 stycken. Lägger tillbaka dem. Ser till att jag har två andra hantlar. Som omvänd övning då så sätter jag mig alltså längst fram på stolen. Det här har jag förklarat för er. Magen ska hela vägen ner och klämmas mot låren. Jag tar hantlarna. Jag försöker göra en rodd. Men förmodligen så kommer inte den där rodden gå att göra så många sätt hela vägen upp med armbågarna. Men då tänker jag att jag vill dra upp armbågarna och då kommer skulderna aktiveras och musklerna som sitter mellan skulderna. Återigen, jag gör det här alltså för hållningen. För när jag tränar mycket bröst så måste jag se till att jag verkligen stärker baksidan så att axlarna håller sig bakåt. Det här har vi pratat om i två PVO-snack sen, så det kan ni kolla in. Och då kör jag 15 reps av den. Så fort jag är klar med den så kliver jag upp igen. Så går jag till den lite tyngre hanteln. Tar med mig den. Försöker göra 15 reps igen. Jag går ner tydligt. Stannar väldigt djupt. Upp igen. Ner tydligt. Stannar väldigt djupt.
Slänger in ett superset med sittande, bara hängande sig över så här. Hantarna tar oftast i golvet nästan. Och så får man, kan man verkligen kolla i spegeln att axlarna rullar upp. Så sen kör jag 15 reps igen. Går och hämtar ett par tyngre hantlar. Alltså nästa snäpp upp. Och försöker hela tiden hålla mig nära 15. När jag känner att 15 börjar bli jobbigt, då säger det till i huvudet att sätt 12 då. Så sätter jag 12. Sen kan 12 börja bli jobbigt och säger sätt 10. Kom igen, håll det på 10. Så det är nya krav hela tiden. Sen vandrar jag upp och jag tror jag kom upp till 120 pounds. Och det är väl 55 kilo om ens det. Ja, det är någonstans där i alla fall. 110 pounds tror jag är strax under 50. Så 120 borde hamna någonstans på 54 kanske. Jag är inte säker, ni får kolla det där. Jag gjorde i alla fall en lätt femma där och kändes jättebra. Idag har jag extrem träningsvärk. Och sen fortsatte jag bara. Och jag gjorde även boxjumps igår. Och för er som har följt med mig vet ju att jag har haft en väldigt allvarlig skada. Eller inte allvarlig, men en väldigt smärtsam skada som har gjort att jag har inte ens kunnat böjt 40 kilo. Men nu kunde jag hoppa. Och hopp är det viktigaste för mig. Jag skiter i böj. Knäböj, benböj, knäböj eller vad man nu kallar det. Frontböj. I don't give a shit. Men när jag inte kan hoppa och när jag inte kan sprinta, då blir jag deprimerad. Men nu är den tillbaka. Nu är den faktiskt tillbaka. Det känns verkligen så. Ni kanske såg. Men det här är ju fel fönster. Här har ni förresten där jag tittar. Här har ni era frågor som jag ska gå igenom sen. Facebookgruppen. Men vi får byta här. Varför blev det så där för? Helt skadat. Nej. Det funkar inte. Jag tänkte visa er nämligen en video på ett spänsthopp. What the fuck? Okej, det här är för bra. Det här är för bra för att inte visa. Nu måste jag göra det här. Properties, Icona Square, där, subregion, select region. Okej, kolla det där. I got 99 problems, but my breech ain't one. Det är gamla, old school breechen. Ja, det är roligt. Det är roligt. Det gillar jag. Det gillar jag som fan. Så. Då kan vi ju kolla my media här då. Förlåt att jag tappar spåret här, men i alla fall så boxjumps. Det här är ju liksom det jag är van att göra. I närheten av detta förut. Eller nu, sen efter skadan. Det här PVO-snacket är all over the place. Så att jag gjorde i alla fall boxjumps. Jag kom igång med det och det stärker verkligen mitt ben ordentligt. Och det är jävligt viktigt för mig. Och ja, så efter det så körde jag bara enkla triceps extensions och biceps, men hade fortfarande ganska ont sen gårdagen och dagen innan det, så jag sket helt fullständigt i det och gick vidare istället ner till boxningssäcken där jag körde cirkelträning igen, boxades och körde pull-ups, gjorde även muscle-ups i ringar, vilket är någonting som jag tycker är väldigt svårt. Jag har jättelätt att göra muscle-ups på stång, men inte med ringar. Och på ringarna så brukar jag behöva använda false grip när stången går här. Men Ako visade mig på gladiatorn att det går minst lika bra att köra vanligt, bara att man låtsas att ringarna är en stång.
Så det är någonting jag får träna på. Jag kanske får ta och besöka Emelies. Emelies CrossFit box. Och testa där istället. Hold on. Där. Jag blir bombad av min kära designer. Vi håller på att göra saker till webbshoppen. Fixa bilder till webbshoppen. Okej, maten i alla fall. Då var jag inte hungrig igår. Jag var inte hungrig på hela dagen. Jag skulle vilja prata om det lite också. Att om det är så att du har svårt att äta en dag och du vet att du måste äta, så kan du de dagarna då du inte är hungrig, kan du egentligen mäta mot de dagarna då du har extra cravings eller extra hungrig. Och en del gånger kan det ju vara så att du äter mindre en dag, och därav är det nästan okej okay att äta mer en annan dag. För att vi tar ju för givet här att du äter bra saker. Så att se de här icke-hungerdagarna, de här dagarna när du har svårt att få upp hungern, se dem som positiva dagar. Där du har möjlighet att pusha dieten lite extra. Du måste ändå se till att du får i dig näring. Men du får ju lite minus på kontot där. Så här skulle jag vilja att du tänker istället. Maxa proteinet den dagen. Se till att verkligen maxa proteinet. Ta lite extra för säkerhets skull. Ät åtminstone någon form av kolhydrat. Du behöver inte äta så mycket, men få i dig någon form av kolhydrat. Drick en juice eller någonting. Se till att få i dig fetter. Omega 3. De sakerna som du verkligen behöver för att få en bra sömn, för att ha i dig bra näring och så vidare. Och så sen planerar du in ännu hårdare träning till nästa dag. Träning brukar nämligen lika med hunger. Alltså om du pushar dig själv riktigt hårt, om du har hjärnan för det, om du verkligen pushar, kör lite mer intervaller, testa pusha lite mer intensiv cardio och så vidare, så kommer hungern komma tillbaka. För det kan vara ett tecken på att du inte tränar nog hårt, att din kropp håller på att sänka metabolismen, håller på att sänka din förbrukningsgrad, och dit vill vi inte. Men vi vill inte hellre äta mer bara för ätandets skull, utan vi vill ju skapa en hunger som skapas av ödslad energi, det vill säga energi som du har förbrukat, som kroppen sen vill fylla på. Vi vill ju hålla den symbiosen, vi vill ju ha den kedjereaktionen, så att vi hela tiden vet att hungern kommer för att det här, hungern uteblir för det här, och så vidare och så vidare och så vidare, fram och tillbaka. Och sakta men säkert så hackar vi oss ner i fettmängd. I hope that makes any sense. Så det jag vill säga om det. Så jag åt inte speciellt mycket alls igår, men jag såg till att svepa dubbla proteinshakes, äta i alla fall lite kyckling och lite fläskfilé, lite ris, men när jag säger lite så menar jag verkligen lite. Och så sen dubblade jag mängden omega 3, dubblade mängden, nej inte dubblade, men typ 25% mer protein kan man väl säga då. Om man ska säga, det var inte så att jag tänkte 25% mer, men nu när jag räknar så vet jag att det blev 25% mer. Så, det var allt om min träning. Nu ska vi ta lite frågor, tänkte jag. Sorry att jag har varit så jävla disträ det här, men det blir så liksom, för att jag spelar in det live, det gör jag ju inte, men jag vill inte gå in och redigera de här, och då sitter jag med dataskärmen här, så börjar folk skriva till mig, vilket de självklart måste få göra, men då tappar jag tråden. Hoppas det är okej. Frågorna ställer man i alla fall på aldrigvila.se - Mikael Holsten, våran Facebookgrupp. Och då gör vi så här, så att jag får bort denna distrahering. Ja, det är dumt. Jag ser ju att det är helt fel här. Så.
era frågor i alla fall ställer ni som sagt på aldrigvila.se/Mikael Holsten på Facebook. Och så gå gärna in och likea den. Och jag lägger alltid upp ett inlägg innan jag ska spela in PVO-snack och sen får ni bomba med frågor där. Jag försöker hinna med allihopa. Om jag inte hinner med din fråga så får du vänta på din chans att ställa frågan sen igen. Men vi har fått massvis med frågor här. Så vi tar det från senaste först. Johan Svensson undrar, om man bulkar och vill bygga maximalt med muskler, skulle det vara någon skillnad mellan 500 kilokalorier överskott kontra 1000 kalorier om man enbart använder högsta kvalitet? Inte den blekaste, för det är inte kalorier, kalorier, kalorier. Det är, om det där kommer från strösocker eller om det kommer från massa frukter med viktiga vitaminer och fibrer, och om kalorierna kommer från extra mycket protein så du får ett högre proteinintag, det är en begränsad fråga. Den går liksom inte att möta upp och ge ett tillfredsställande svar, för att det är för mycket diffust. Den börjar i fel ände, om du förstår vad jag menar. Så jag tänker aldrig sådär, jag ska överskott, jag ska bulka. Vet, jag tror nog aldrig i mitt liv att jag kommer bulka ever again. Alltså med beslutet att jag ska bulka. Jag säger som Charles Polkwin, en av mina största förebilder som jag lyssnar väldigt mycket på. Det första han gör med alla sina atleter, det är att be dem få bort allt fett. Alltså ta bort så mycket fett som möjligt så att vi kan liksom, man kan verkligen se vilken typ av muskelmassa sitter du på. Vad har du för densitet i muskelmassan? Och därifrån börjar man bygga muskler. Och så ser man till att bygga väldigt kvalitativ massa. Man slänger inte på sig liksom ett cellulitlager med monsterfett från McDonald's, fries och så vidare. Och så funderar man på sina 1000 kalorier man ska ha eller inte. Vi vet vad som händer med sån skit. Och alla vet att det är viktigt att veta vart dina kalorier kommer från. Och nu snackar inte jag organic eller grass-fed eller whole foods eller någonting sånt. Men det är en skillnad på kolhydrater som kommer från bara socker eller majs kontra kolhydrater som du får från morötter, apelsiner, bananer. För att det finns mikronutrienter i dem också som hjälper dig göra vissa andra saker. Och ja, så stirra inte för blint bara på kalorier hit och dit, för det kommer liksom vara ganska otillfredsställande i slutändan. Så svara inte på den frågan. Simon Haag, tjo, jobbar natt 3 stycken 12-skift och tänkte hur du hade gjort med kosten de dagarna. Tränar alltid 16 och börjar 18 och svårt att prestera. Visserligen är lite low on the carbs nu sommartid, men ibland känns det som att man går in i väggen. Använd mer koffein, uppiggande. Det är det jag skulle göra. Se till att din hjärna har en extra bra förmåga att skicka signaler till dina muskler, så kommer du klara av att träna ändå. Hur lång tid tog din diet på bilden du la upp tidigare? Vad tycker du är det svåraste med dieten? Det svåraste med dieten är att inte äta onyttigt. Och tålamodet att vänta. För så fort du börjar se lite resultat, då är du så kallat locked in, tycker jag. Då är det lätt att dieta. När man börjar se resultat, när magrutorna börjar komma fram, när det kommer fram en ådra, när det börjar bli räfflor på axlarna liksom, eller brösten eller något sånt där, då tycker jag att det är lätt att hålla i. Då ser man ljuset i tunneln, liksom, dit ska jag, där ska jag, jag gör rätt nu. Nu kommer verkligen resultatet här. Så det var ungefär 2 månader mellan de bilderna. Men då där diet, jag gjorde så här på den dieten, att jag tog allt onyttigt och jag la det på en dag i veckan. Det vill säga att jag slutade små äta en Snickers här. Men annars hade jag så att jag åt alltid en Snickers och drack en Red Bull på väg till jobbet, eller en Celsius, eller vad det nu än jag hade i kylskåpet. Så allt sånt la jag liksom på helgen. Men sen åt jag hemmagjord pizza. Jag åt ett kilo fläskfilé, massvis med sås, bearnaise, jag åt currykyckling, jag åt thai-mat, ett kilo kyckling. Jag lagade allting själv visserligen, men otroliga mängder mat, och jag var väldigt liksom mycket periodiskt fasta då, förutom att jag drack en proteinshake in och bröt fastan lite tidigare än vad en hardcore intermittent fasting kille skulle ha gjort. Så gjorde jag det.
Caroline Pettersson skriver: Hej bästa Mikael, har köpt Breach och testat det en gång. Efter träningspasset så kändes det lite konstigt i huvudet, nästan som att det skulle sprängas. Det gick över såklart, men undrar varför. Kan det vara för att jag är ovan? Det är min absolut första PVO, kände mig nog lite vimsig också. Nästan en känsla var lite full. Anyway, som du brukar säga, tack för att du finns och tack för att det du gör, det betyder mycket för mig. Caroline, och när du säger sprängas, hade du huvudvärk eller menar du att det kändes som att från bakhuvudet så lyfts nästan huvudet så här? Det är nästan som att du får som ett ankare här bak, som en klo som bara lyfter huvudet. När hon kommer att känna att det dras åt sidan så här. Det är en sensation som jag får också. Den får jag när det kommer en väldigt intensiv stimvåg in i huvudet och allting. Och det är absolut inget farligt. Det är lite muskler som börjar spännas som sitter nära de här nerverna. Om du känner dig lite vimsig också, det var nog för att det blev en väldigt intensiv rush för dig. Det du ska utvärdera det om du fick någon fördel av den utöver allt detta. Och om du fick det så kan du testa att sänka dosen lite för att få bort det obehagliga. Sen rekommenderar jag väldigt mycket att du kör extraction efter träningen. Så ta den ner dig och balanserar ut dig helt och tillför dig med väldigt viktiga vitaminer och mineraler som du behöver för att vara en väldigt aktiv tränad människa. Vitaminer och mineraler som en person som inte tar tillskott inte kommer ihåg att få i sig efter träningen. Så på så sätt så blir du nyttigare och hälsosammare än en person som helt struntar i dessa tillskott. Ari Melleske, hur ser du på CrossFit som träningsform? Det har jag svarat på i tidigare PVO-snack. Joakim Eversson, hej Mikael, hoppas allt är bra med dig och att du är nöjd än så länge med DEF. Det är jag absolut, den går helt i rätt riktning. Till min fråga, hoppas du överseende med längre på detta. Jag har svårt att bestämma för hur jag ska lägga upp min kost så den blir hållbar i längre. Och enklare blir det inte när alla säger... Okej, det är en stor kostfråga. Ät som mig då, Joakim. Det är följ bloggen och ät som mig. Joakim Eriksson, har fått problem med huvudvärk varje dag sedan jag började med Fusion Core. Slutade med den i morse och ingen huvudvärk. Något hört talas om tidigare. Nej, testa att sänka dosen då i sådana fall. Du är förmodligen känslig kanske mot synefrin eller någonting annat i den. Jättetrist att höra, verkligen. Ingenting som jag kan relatera till, ingenting som jag har fått någon rapport av annars. Om det är någon annan som får ont i huvudet av Fusion Core så får ni skriva det i sådana fall. Men du kan vara känslig mot stimmen. Trist, men... Ja, pu. En timme powerwalk och sen en timme styrka, eller en timme styrka och en timme powerwalk. Jag räknar inte powerwalk som träning, så I don't give a shit vart du lägger den. Powerwalk för mig är en promenad, det är inte träning. Målet är att gå ner ytterligare 12 kilo, då snackar vi fett. Vad är det bästa för mig, tror du? Och andra heta tips, kör aldrig dina produkter förutom breachen. Träna och ät som mig. Det är liksom det enda jag kan säga som jag rekommenderar, för jag tycker att det funkar för mig. Powerwalk, sluta räkna det som träning. Kör intensiv cardio istället, höj tempot på gymmet. Korta ner vilan. Kör intensivare bara. Testa att börja svinga lite kettlebells, kör lite burpees. Bygg upp en cirkel som du kör stenhårt i ungefär 5 minuter. Och så sen fortsätter du gå dina så kallade powerwalks, men du tar bort dem från huvudet som att det skulle vara ett träningspass. För det är inte, det där är bara motion. Du tar dig från punkt A till punkt B. Hur fixar du din frilla? Den här. Jag drar håret bakåt och knyter det med en vacker liten tofs. Så. Min fru gillar inte min tofs. Men annars så ballar mitt hår ur helt totalt. Nu ska vi se. Hur kan man bli sponsrad av dig? Gillar du innebandy? Nej, jag gillar inte innebandy. Men jag tycker innebandyatleter är några av de mest vältränade som... För jag fattar inte hur de orkar springa så jävla mycket. Hur kan man bli sponsrad av dig? Du får lyssna på förra PVO-snacket där jag pratade om vilka typer av människor jag skulle kunna tänka mig att sponsra. Emma skriver: Tjena, vet du om det är grönt att ha med dina produkter i bagagen om man ska ut och flyga typ Europa? Det är okej. Ja, det ska vara okej. Tack för det du gör just nu. Så en jäkla nytändning. Krav på dig. Kram på dig också. Oliver Wennersten: Tjena Mike, behöver tips på alternativa bröstövningar. Du är en fet inspirationskälla. Är fet? Kallar du mig fet? Och får en att vilja träna hårdare än någonsin. Big up. Tack Oliver. Alternativa. Jag vet inte. Jag hamnade i en situation där jag skulle träna lite framsida axlar.
Och då kom jag på en ny övning som jag inte har gjort förut, som kanske några av er har gjort. Om ni tänker att ni har en hantel så håller ni i hanteln. Här har ni ena viktplattan och här har ni andra viktplattan. Så tar ni och greppar själva viktplattan så. Nu ska vi se om jag ska visa den här, vilken vinkel jag ska visa den här. Det jag gör sen är att jag håller vikten så. Så jag håller i viktplattan här. Och först så trycker jag inåt. Jag håller den lite längre ifrån faktiskt. Den ska ganska långt ut från. Så trycker jag viktplattan inåt så. Så jag skapar alltså tryck inåt. Det här aktiverar pexen. Spänner dem. Och sen så squeezar jag den alltså uppåt och framåt. Och vad som händer då, om ni kan se det, så aktiveras framsida axel. Bröstet hålls. Och så försöker jag bara trycka den ut. Och så tar jag in den. Och så squeezar jag ut den. In den. Squeezar ut den. Ger jättebra kontakt här och här. Och det jag skulle rekommendera att använda det här som en typ en uppvärmningsövning, kanske innan du gör en annan pressövning, till exempel incline-bänken eller någonting sånt. Kör några sådana här, fyll på med bröst ordentligt. Eller att du kör det som en burnout på slutet. Jag kan inte snacka så anatomiskt om det, men testa den för er som har svårt att få kontakt i framsida axlar och övre delen av bröstet. Nicole Tartiri. Tja tja, alltid undrat om det gör någon nytta eller skada att träna om man har träningsverk. Ingen fara alls, jag tränar alltid när jag har träningsverk. Under vår och sommar byter jag benpassen mot intervallträning, men vill gärna försöka ta med benpass då. Och tips på bra övningar för klena underarmar. Träna ben precis så mycket som du vill. Om du har träningsverk så ska du veta det att det finns några av de starkaste människorna på hela planeten, olympiska lyftare, de kör ben 12 dagar i rad en del gånger, en så kallad overtraining period. Så jag tror nog du kan stå ut med lite benträning utöver dina backintervaller när vi jämför med eliten på planeten också, i alla fall lite. Tips på övningar för underarmar. Ja, alla former av reverse curls är bra för underarmarna när man håller i stången så, och alltså ingen tumme under då, utan tummen där. Och så sen reverse curls, noga med att sträcka ut helt. Det kan göra lite ont i handleden här vid knölen, för att du sträcker, den slits lite, handleden, den hänger ner lite när du gör det här. Så var rädd om det, så att inte det sliter för mycket på den sidan. Men, mer då. Jag gör inte så mycket mer underarmsträning faktiskt. Det är hammer curls, reverse curls. Jag gör liksom inga såna här rullgrejer, men det är också för att jag har inget behov av att få starkare nyper eller större underarmar. Mina underarmar är liksom lite för stora för mina överarmar, men jag älskar underarmar. Men jag tränar dem inte separat. Hur många set och övningar blir ungefär per muskel? Ingen aning. Jag har snarare en känsla jag vill uppnå med varje övning. Så om jag kör till exempel bänkpress så kanske jag vet. Bänkpressen då kör jag ungefär 6-7 set. Men skulle det vara så att jag på sjunde setet känner att nej, jag är inte riktigt där än, då låter jag inte programmet styra mig, utan då är det ju uppenbart så att jag inte har varit nog fokuserad, så då får jag ta och testa igen med lite högre fokus. Jag har sedan en tid tillbaka kört med extraction och nästan varje träning helt fantastiskt. Och efter nästan varje träning helt fantastiskt. Fråga, brukar du använda mig av kreatin? Får jag i mig tillräckligt från en halv skopa extraction? Jajamän, det får du. Tränar du samma muskel mer än en gång i veckan? Ja, jag tränar nog samma muskel ungefär 3 gånger i veckan. Det var alla frågor. Vi uppdaterar, kollar. Gustav undrar hur jag gör mina såser och vad innehåller dessa. Crème fraîche, sour cream, det är typ samma sak. Det är också som klick majonnäs, så jag är inte så himla rädd för att använda liksom vanlig grädde och sånt där heller. Det kan vara lite smör och sånt. Och där har jag svarat på, gud vad den blandar frågor, alltså det är jättedåliga Facebookgruppen. Facebook-kommentar.
Tjena Mike, alltid en stor inspirationskälla och det verkar som att Fusion Core gör sitt. Nu tänkte nu fråga när jag inte haft till för att kolla de senaste två PVO-snacken. Kör du på samma maträtter eller har du skiftat och finns maträtterna du äter på bloggen eller med i PVO-snacken tidigare? Ja, men det är ingenting som det egentligen är någon vits att skriva ett recept om. För att det är verkligen bara stek kycklingen i den form som du vill, koka riset. Och såsen kan du göra i samma panna som du har stekt kycklingen. Om du steker den med lite smör och sånt så ligger och så sen krydda med svartpeppar. Och jag använder Celtic Sea Salt för det innehåller så fruktansvärt mycket bra mineraler när jag saltar mina grejer. Och så sen häller du i lite grädde, kanske lite sour cream och så skrapar du loss och rör upp. Och jag gillar att göra grönpepparsås så då maler jag ner lite grönpeppar och så sen smakar man bara av. Kanske pressa ner lite vitlök eller någonting också. Det finns några grunder när det gäller sås och sånt där. Och jag är värdelös när det kommer till matlagning på detaljnivå. Men jag vet i alla fall hur jag vill att det ska smaka. Så, ja. Jag tror att det var allt. Jag hittar inga mer frågor. Och det verkar som att det har stannat av där. Det känns ju jättebra. Återigen, sorry för att det blir så här rörigt. Och att jag pratar en massa och tappar tråden och allt sånt där. Det är inte proffsigt. Det ska vi skärpa till. Vi nämner en gång till att Svensk Kosttillskott har erbjudandet. Skriv aldrig vila sommar som kubankod. Så får du en bar och en shaker på köpet. Bra ställe att beställa från. Sen har vi MN Sport, gymgrossisten, proteinbolaget. Ja, och Sportkost låter hälsa att de har gjort en ny beställning på en stor laddning med bland annat Fusion Core, så det kommer ett nytt aldrig vila-paket där också. Så håll ögon och öron spiked så att ni är beredda när dessa erbjudanden kommer. Jag tror inte det är så mycket mer att säga annat än det vanliga, att jag är väldigt tacksam för att du tar dig tid och lyssnar på det här och jag hoppas att du får ut någonting av det och att du kör nu på, du som har valt att delta i det här. Vi kommer fixa en hashtag sen där du kan lägga upp före- och efterbilder. Det är ju ingen tävling det här, så att det är ju egentligen upp till dig om du vill liksom vara ärlig med din före- och efterbild eller om du vill fuska eller någonting sånt. Det är ju ingen annan än du som vet om sanningen, så försök vara ärlig, ta en bild mellan de här 30 dagarna och visa vad du lyckades med. Jag hoppas verkligen du når dit du vill nå och kom ihåg att det här är så som jag sköter min diet och det är inte det enda sättet att dieta på. Jag säger inte att de andra sätten är fel, jag säger inte att äta 6 mål om dagen är fel, utan det här är det jag gör. Jag trivs, jag är bekvämast med det här. Med den mängd jobb jag måste lägga ner varje dag och den stress jag har så funkar det inte att gå iväg och äta en fucking matlåda hela tiden. Och jag har märkt att jag behöver inte äta en matlåda hela tiden, så att jag tror inte på det där. Men om du trivs jättebra med att äta ofta, flera gånger per dag, go for it. Kör hårt och jag önskar dig all lycka till. Det viktigaste är att du får resultat, eller hur? Så, precis. Jag har inte så mycket mer att säga, brukar jag säga ungefär 20 gånger innan jag stänger av de här. Nej. That's it, I think. Dags att lägga upp den här och så sen... Får ni inte glömma bort att vi har like-knappar för Facebook nu längst ner på blogginläggen så ni kan trycka like där. Då hjälper ni sprida bloggen, hjälper nya människor hitta den som kanske kan dra lärdom av lite det jag har att säga här och kanske kan få lite stöd och pepp inför sin diet eller sin formtoppning eller whatever. Tack så jättemycket för att du tittar. Det uppskattas ofantligt mycket och ja... Vi syns igen imorgon helt enkelt. Lycka till med träningen nu och ja, sköt om dig. Puss och kram, tack så mycket.